33-38 eller 53-40 eller 53-25. Vad säger den? Antalet nyckelpigor hade fördubblats, vilket visade sig ett diagram. Tanken var god, men vilseledande. Varför? Ja, 12 000 skulle den här lilla skulle representera 12 000. Så här. 24 000 skulle vara dubbelt så stor, men om man tittar den här, kanske ni kan se, så ser ni att det är nästan 4 gånger större än den lilla. Och det är därför att det är vilseledande. Vill man göra det, så ska man göra den här då 2 gånger då här. En gång där och ovanpå är det skåra en till. Om man vill visa verkligen att det är fördubblats. Men att visa, rita så här stor, den ger någon som läser att det inte fördubblats, det blir fyrdubblats istället.